Bisam är en vattenlevande sork med en svans på 20-28 cm. Kroppslängden varierar från 30-40 cm och vikten från knappa kilot till omkring 2 kilo. Bisam har anpassat sig mycket väl till Sverige, Finland och Norge. Mycket beroende på att miljön här är likartad den i Nordamerika. Bisamråttan är också mycket anpassningsbar och kan leva i många olika miljöer, från insjöar som den föredrar till långsamt rinnande åar och kusttrakter. Bisamens variation i födovalet är stort. I Finland har forskning visat att den utnyttjar och äter 44 olika växter. Det är främst fräken, säv och starr som bisam föredrar. Men den kan ibland även livnära sig på musslor. När bisam först kom till Sverige och slog sig ner i sjöar och vattendrag så tillväxte bisamstammarna mycket snabbt. En överbefolkning skedde då med en kraftig nedbetning av vegetationen som följd och stammarna minskade i antal. En balans mellan bisamstammarna och tillgänglig vegetation uppstod då. I Sverige sprider sig bisamen sakta söderut, främst längs Östersjökusten. Innan isen lägger sig på senhösten bygger bisamråttorna upp sina typiska bisamstackar som görs av vass, säv och starr och bottenvegetation. Bisam lever ofta familjevis i hyddorna och under sommaren föder ofta bisamhonorna sina ungar här. Bisamen bor även i gångar den gräver i strandbrinken längs åar eller sjöar. Ibland kopplar den också av i enklare risbon som den ofta bygger av vass. Våren är inte bara flyttfåglarnas tid utan även en tid då bisam är som mest aktiv dygnet runt. Det är också på våren då pälskvaliteten är bäst som fångsten sker. Valdemar Bergstrand, idag 1987, 85 år gammal, är en av dem som har störst erfarenhet av bisamfångst i Norden. Valdemar har fångat bisam både i Nordamerika och Sverige, Finland och var en av de första att studera bisamstammarna i Sverige. För 17 år cirka, då kom jag första gången här till Norrbotten. Och då såg jag att det var någonting kolossalt med bisam. De var just vandrade in för Finland. Och då började jag fångsta, så jag var här och fångsta i 7 år och tog i genomsnitt 600 varje år. Sen blev det förbud på fångst, så nu är det 12 år sedan jag var sista gången här, ja. Och nu när jag kom hit, då blev jag häpen. För det träska jag var fångad i då, det var hundratals stackar, det var oändligt med bisam. De hade ingen motgift som där minken skulle, och ingen fångst var. Och nu vet jag inte vad som har hänt. För de måste jag äta av toppen först och sen bottenvegetation och kanske ta årtiden innan jag blir någon bisamstam som jag har räknat med. Det finns viss bisam just här nu i Lappträsk, men det ringar jag bara i fåtal hus. Och det är då märkvärdigt att de är kvar en del i Lappträsk och de måste ju beroende på att Lappträsk har tillförande av näring här så att det finns föda än idag för bisam. Bisamstammarna varierar ofta i storlek beroende på tillgänglig föda och påverkan av rovdjur. Även bakteriesjukdomar som tularemin eller harpesten har vissa perioder påverkat bisamen negativt. Vad tycker du om de svenska bisamvattnen och jämfört med de kanadensiska? Ja, särskilt Norrbotten. Jag tror inte det finns en plats i världen som har så bra föda för bisamen.
så är ju märkvärdigt att det inte blir utnyttjat mer än. Men tyvärr nu är lång tid sedan jag var första gången, då har storleken på bisamen ändrats mycket. Nu är medelvikten 8 hektar. Första året jag var här så var medelvikten 1,8. Så vad som inverkar. Men jag anser nu som lappträsk är kolossalt med föda, särskilt fräknen. Då skulle det vara att det fattas den där direkt stapelföda för Alsta, den där stora. Och pälsmassa och färgen på bisamen här i Norrbotten är mycket bättre än det var i Nordamerika där jag har paddlat och varit hela vägen upp till ishavet. Så jag anser att Norrbotten ligger fint till för att få fram fin pälsindustri om han blev utnyttjat och blev tillstånd till fångst. Och de fångt han och inte sköt något förstörd skinne. I Nordamerika sker jakten efter bisam med olika typer av fällor. I Sverige skjuts de med finkalibrig ammunition som ofta skadar skinnen vid en träff. Att jägare i Sverige inte fångar beror i mycket på att traditioner saknas och på att det kräver lite mer av jägaren. Han måste lära sig djurets vanor för att kunna fånga framgångsrikt. Fångsten är, rätt skött, betydligt effektivare än jakten med skjutvapen och måste uppmuntras. Bisamfångsten skulle även kunna ge extra inkomster till jägare i glesbygder där för övrigt chansen till arbetstillfällen är få. Valdemar Bergstrand är ända sedan sin ungdom en trapper eller pälsjägare. Pälsjägaren med sina fällor måste lära sig viltets vanor, var de rör sig, hur de rör sig och när de är aktiva på dygnet. En skicklig fångstman är alltid en skicklig viltkännare. Och den fångstman som inte har ingående kunskaper om det vilt han ska fånga blir oftast lottlös. Det här är fångst av bisam i stacker och det sker i regel på våren. Bisamen har den egenheten, den bygger stora stacker ända till 2 meter hög som ni ser här. Och mitt i stacken är en ingång som man har rätt ner en under vatten för han bygger ju där stacken i anslutning till det bra bottenvegetation. Och en gång rätt upp och ner, rätt ner i djupet till öppet vatten. Innanför den där gången har han en skälf som han tillbringar dagen på, som han drar upp föda. Där skälfen är ovanför vattenytan. Och det kan vara många bitar vid samma stackare beroende på föda, tillgången på föda på vintern. På våren vid vårfloden förstörs alla bisamhyddor och jägaren har nu en eller några veckor på sig att fånga innan bisamråttorna överger stackarna. Det här har varit en fullstor bisamstack under vintertiden. På vårvintern så sjunker stacken ihop och bisamen lämnar stackarna. I första fångsten så fångar vi i regel i stacken. Nu efter fångsten på slutet som gäller ungefär en vecka vid parningstiden, då placerar vi fällan uppgången på stackan för han har regelbundet avföringshus och betplatser på där stackarna.
Och i förrgår så la vi ut en fälla här under vatten. Och nu ska jag vittja den och se om det är någonting på nu. Här är en bisa. Nu tar jag ut av den här bisamen och sen placerar jag ut fällorna igen här. Och så kan man ta otaliga bisamer på samma, för de använder samma betesplats, avföringsplats. Och dessutom hjälper jag till med lite bisamlukt här. En körtel som finns här vid anus på varenda bisam som de meddelar sig med varandra. Nu invittrar jag den här stickan så här, ser nu vad här luktmedel. Och sen placerar jag den här. Och sen placerar jag här fällan in under vatten här. Och det här är så gjort så den är anbringat till en tråd så de drunknar på en gång när de blir fångat. Så, och den här fångstmetoden används bara en vecka efter den verkliga fångsten i hyddan som var förut byggd och öppen. Och här räcker knappt en vecka för sig gå spaningen och sen försvinner de och går in i bussen och få familj. Valdemar är en av de sista riktiga fångstmännen. En av de sista som alltid satt fångsten i högsätet och som alltid varit noga med att ta tillvara skinnen på rätt sätt. Vid flåningen börjar man med att fästa bisamen i svansen och man gör sedan ett snitt från ena bakbenet över till det andra så att det passerar in till svansroten. Det är lättare att flå om bisamkroppen ännu är varm. I fortsättningen av flåningen av bisam behöver man inte använda någon kniv utan man använder bara fingret och lösgör skinnet på det här viset och dra till man når frambenet. Så här. Då lösgör man frambenen och drar ur dem på här viset, på bägge sidorna. Man behöver inte använda någon kniv förrän på slutet för man ska rengöra och flå runt huvudet. Då skär man av öronbrosken på här viset. Och fortsätter försiktigt med en kniv. För man ska inte förstöra skinnet här, för när man ska träna på tanarna sen så måste det vara helt, eller så åker det upp över tanan. Nu kommer taningen. Och bisamen varierar mycket i storlekar. Han varierar från 7 hektar till nära 2 kilo, så man måste ha minst 3 olika tanbredder. Den här är en ovanligt liten bisam, det är omkring 7-8 hektar, så jag använder den här tanbredden. Och då ska den tanas med hårsidan utet och sträckas. Så skrapningen av en bisam är i regel bara här bak och vid frambenen. Här hinnan ska inte skrapas ta, för då förstör man hårroten, utan bara till en viss del här. Så här sträcker man upp skinnet och sen fäster man det här på baksidan och även här. Och bisamskinnen används, de tar både buk och rygg och gör olika pälsverktyg. För det varierar kolossalt färgen på ryggen och buksidan på bisam. Har sen fångstsäsongen varit lyckad så är bisampälsen slutprodukten.
För en halvlång päls som den här krävs cirka 40 skinn och för en mössa omkring 5 stycken. Minken är en av bisamens fiender. I Nordamerika är bisam stapelföda åt mink. En kanske ännu större fiende är räven som ofta gräver ut bisamstackarna på sommaren och tar ungarna. Även ugglor uppskattar bisam som föda. Man har konstaterat att år då det finns rikligt med sorkar och möss så inriktar sig räven på dem som föda. Andra år då sorkstammen är svag blir bisam oftare rävens byte. I norra Skandinavien har bisamstammen varierat i förhållande till sorkstammen med toppar vart tredje eller fjärde år. I näringsrika och igenväxande sjöar kan bisamstammarna ha en mycket positiv effekt då bisam bland annat utnyttjar fräken, säv och vass för föda och bobyggnad och på så sätt kan skapa öppna ytor i annars täta och svårframkomliga bestånd av vattenväxter. Änder och andra sjöfåglar drar ofta nytta av sådana förändringar. Några större negativa erfarenheter finns hittills inte av bisamråttorna, utan de kan för naturälskaren innebära fina naturupplevelser. För pälsjägaren skulle bisamstammarna kunna erbjuda fina fångster på samma sätt som bisam i Nordamerika är ett av pälsjägarens viktigaste byten. Bra föda för bisamen, så är ju märkvärdigt att det inte blir utnyttjat mer än. Men tyvärr nu är lång tid sedan jag var första gången, då har storleken på bisamen ändrats mycket. Nu är medelvikten 8 hektar. Första året jag var här så var medelvikten 1,8. Så vad som inverkar, men jag anser nu som lappträsk. Det är kolossalt med föda, särskilt fräknen. Då skulle det vara att det fattas den där direkt stappelföda för Alsta, den där stora. Och pälsmassa och färgen på bisamen här i Norrbotten är mycket bättre än det var i Nordamerika där jag har paddlat och varit hela vägen upp till ishavet. Så jag anser att Norrbotten ligger fint till för att få fram fin pälsindustri om han blev utnyttjat och blev tillstånd till fångst. Och de fångtarna och inte sköt med förstörd skinn. I Nordamerika sker jakten efter bisam med olika typer av fällor. I Sverige skjuts de med finkalibrig ammunition som oftast ska... Våren är inte bara flyttfåglarnas tid utan även den tid då bisam är som mest aktiv dygnet runt. Det är också på våren då pälskvaliteten är bäst som fångsten sker. Valdemar Bergstrand, idag 1987, 85 år gammal, är en av dem som har störst erfarenhet av bisamfångst i Norden. Valdemar har fångat bisam både i Nordamerika och Sverige, Finland och var en av de första att studera bisamstammarna i Sverige. För 17 år cirka, då kom jag första gången här till Norrbotten. Och då såg jag att det var någonting kolossalt med bisam. De var just vandrade in för Finland. Och då började jag fångsta, så jag var här och fångsta i 7 år och tog i genomsnitt 600 varje år. Sen blev det förbud på fångst
Så nu är det 12 år sedan jag var sista gången. När bisam först kom till Sverige och slog sig ner i sjöar och vattendrag så tillväxte bisamstammarna mycket snabbt. En överbefolkning skedde då med en kraftig nedbetning av vegetationen som följd och stammarna minskade i antal. En balans mellan bisamstammarna och tillgänglig vegetation uppstod då. I Sverige sprider sig bisamen sakta söderut, främst längs Östersjökusten. Innan isen lägger sig på senhösten bygger bisamråttorna upp sina typiska bisamstackar som görs av vass, säv och starr och bottenvegetation. Bisam lever ofta familjevis i hyddorna och under sommaren föder ofta bisamhonorna sina ungar här. Bisamen bor även i gångar den gräver i strandbrinken längs åar eller sjöar. Ibland kopplar den också av i enklare risbon som den ofta bygger av vass. Herre, ja. Och nu när jag kom hit, då blev jag häpen. För det träska jag var fångad i då, det var hundratals stackar. Det var oändligt med bisam. De hade ingen motgift som där minken skulle, och ingen fångst var. Och nu vet jag inte vad som har hänt. För de måste ju äta av toppen först och sen bottenvegetation och kanske ta årtiden innan det blir någon bisamstam som en har räknat med. Det finns viss bisam just här nu i Lappträsk, men det ringar jag bara i fåtal hus. Och det är det märkvärdigt att de är kvar en del i Lappträsk och de måste ju beroende på att Lappträsk har tillförande av näring här så att det finns föda än idag för bisam. Bisamstammarna varierar ofta i storlek beroende på tillgänglig föda och påverkan av rovdjur. Även bakteriesjukdomar som tularemin eller harpesten har vissa perioder påverkat bisamen negativt. Vad tycker du om de svenska bisamvattnen jämfört med de kanadensiska? Ja, särskilt Norrbotten. Jag tror inte det finns en plats i världen som har så. Bisam är en vattenlevande sork med en svans på 20-28 cm. Kroppslängden varierar från 30-40 cm och vikten från knappa kilot till omkring 2 kilo. Bisam har anpassat sig mycket väl till Sverige, Finland och Norge. Mycket beroende på att miljön här är likartad den i Nordamerika. Bisamråttan är också mycket anpassningsbar och kan leva i många olika miljöer, från insjöar som den föredrar till långsamt rinnande åar och kusttrakter. Bisamens variation i födovalet är stort. I Finland har forskning visat att den utnyttjar och äter 44 olika växter. Det är främst fräken, säv och starr som bisam föredrar. Men den kan ibland även livnära sig på musslor.